Hej och välkommen till vår historiepodd om Nassim Kadri. Vi är William. Och Dion. Kadri. Ja, Kadri föddes i London 6 oktober 1990 och är en professionell ishockeyspelare från Kanada. Han spelar för Colorado Avalanche i NHL. Han draftades av Toronto Maple Leafs som sjunde spelare totalt i NHL Entry Draft 2009. Kadri sägs vara den första muslimen som vunnit Stanley Cup. Han uppfostrades av libanesiska föräldrar och hans pappa migrerade till Kanada vid ung ålder, och hockey var ett sätt för hans pappa att skaffa vänner och passa in mer. När Kadri var liten kollade han mycket på hockey och han märkte att ingen såg ut som honom eller representerade samma bakgrund som han. I skolan sa Kadri till sina lärare att han skulle spela i NHL och de bara bad han fortsätta jobba. Kadri spelar hockey på ett sätt som många fans är arga, och folk har lagt upp massa rasistiska inlägg på sociala medier. Men han är också en förebild för andra muslimer som vill göra karriär inom hockey. Många har undrat hur det går till när han fastar och kör hockey i NHL. Och på det har han svarat: jag försöker fasta, men när man är på isen ett par gånger om dagen är det fysiskt rätt omöjligt. Man måste hålla sig hydrerad. Du behöver vatten och sådant. Det är naturligtvis rätt svårt att fasta nu, men det muslimska samfundet förstår min situation och stöttar mig, berättar han. Kadri och hans fru Ashley har ett barn som heter Neila. Kadri och Ashley gifte sig i juli 2019. Och de fick sin dotter ett år efter de gifte sig. Ja, tack för att ni lyssnade på vår podd. Hej då. Hej då.